Kallade hit 7, bana 1 Albin Östlund Gävle, 2 Oskar Andersson Uppsala, 3 Martin Schön Bollnäs, 4 Magnus Lindström Luleå, 5 Kevin Schiva Uppsala, 6 Daniel Röjs Bålänge, 7 Danny Simalesa Uppsala och på bana 8 Elias Holst Uppsala. Lite spritt in mot mål, men jag ser Oskar Fällman tar hem hitet på 33.90. Leo Henry Ötlund Bålänge på 34.32. Och sen Lukas Höglund, tredje plats i hitet, 34.79.